Kvällsmässet presenteras av Cheese Doodles från OLV. Och Postnet. Du, Christian. Vet du, svävaren, den är uppbyggd på en sandwichkonstruktion, så. Ja. Ja. Ja, det är sant. Varmt välkomna till avsnitt nummer 11 i den här programserien som vi har döpt till Knesset. Mitt namn är Christian Lok och här sitter jag med lite halvkända ansikten och vi är beredda att ta itu med dagens problem. Vad som är lite konstigt är att vi har ett nytt ansikte i Johan Widerberg. Yay! Varmt välkommen hit. Tack Christian. Du är skådespelare. Ja. Varit med i Rapport i himlen. Är på Stadsteatern och säger här är det polisen som kommer. Nu spårar jag nu lite tar vi dem, sa polisen. Kasm här från Christian. Johan är också son till en känd regissör i Sverige. Oh. Johan Widerberg. Jättevälkommen hit. Om Tack. Du har några frågor under resans gång så är det bara att du avbryter mig och så svarar jag på dem. Ja. Och här sitter som vanligt också Sofia Eriksson. Eller, hej Christian. Eller som vi brukar säga, Sofie Propp. Eller Sofie. Eller bara Sofie. Programledare i TV4 för barn-tv. Orups fru. Här är mycket så här regissörs, son, Orups fru. Eva, vad är det? Jag är ingens. Och det här är Eva Röse, mina vänner. Eva Röse går på scenskolan, har varit i Disneyklubben, tv-programledare. Och ska bli astronaut, eller vad som är. Ja, just det. Eva har idag ett hjärta mellan brösten ute på, för att varför för att, har du det? För att visa sån fantastisk kärlek jag känner till alla idag. Okej. Jag tänkte fråga, är det någon som vill ställa någon fråga till någon av er andra här? Jag skulle faktiskt vilja fråga om ni har längtat lite efter mig. Ja, det har skönt vi. Att du frågade det. Ja, lite grann. För att jag kan säga att vi har det. Jag kan informera tittarna att Johan och Vanna Rosenberg, som ni såg för några veckor sedan, är någon slags reserver som sitter i avbytarbåset så här. Kom igen då, kom igen! Så, och så byter vi in dem lite då och då. Jogga lite på sidlinjen. Ja, precis. Jag tycker det är jättekul att du är här. Bra, då är vi eniga om det. Då kommer brev igen som vanligt. Jag har fått ett fantastiskt kul kort från Per Törngren i Järfälla. Han har varit nere i Israel och fotograferat The Knesset. Och här står det både på arabiska och israeliska. Tack snälla Per, vi ställer den där. Det var kul. Det är en av de bästa bilder vi har fått. Sen har vi fått en annan bra bild. Det är från Johan Horn. Vi efterlyste förra veckan. Men vad är det här för förföljelse? Nya bilder på Sofia Eriksson. Vad kul. Här är du blond. Ja, och sitter i vems knä? Baltasar, Silvia? Ja, just det. Vilken pingla. Han sysslar med jeans och sånt. Gud, vilken. Så nu har vi haft gamla bilder på Olle Ljungström som inte är här idag och på Sofia. Nu fattas det lite gamla bilder på Eva Röse. Skicka dem gärna, adressen kommer i slutet av programmet. Nej, skicka inget. Och sen har vi fått, det här tycker jag var kul, ett brev från Arvid i Sundsvall. Tack för ett mycket trevligt program som ger oss äldre i landsorten en unik inblick i och en djup fördjupad förståelse för den unga generationens åsikter och villkor i Stockholm. Hälsningar farbror Arvid i Sundsvall. Arvid har skrivit på maskin och man kan säga börjat lite väl högt för att kunna använda hela sidan. Nästa gång kan man ju centrera texten i sådana fall. Går med datorernas hjälp. Han tänkte att det kanske skulle bli längre, ja. Så kom han av sig. Ja, han kanske tänkte det. Den unga generationens villkor och åsikter. Det är vi det. Sen har det fortfarande kommit demokassetter till Knesset. Hej, det här är en demo av järn och den är nästan omöjlig att slå sönder. Jag visar. Nu är det här en plojkassett, men ändå i järn.
Ny musik idag. Lyssna på det här. Sailor, Girls, Girls, Girls. Det där gillar jag. Nästa gång får du ha generationens åsikter och villkor. Ja, vad sa du? Nästa gång får du ha Boys, Boys, Boys med Sabrina. Finns det en sån? Mm. Jag ska greja det. Vi kastar oss in direkt. Hörrni, nu kände jag direkt att skåla ur. Vi ska prata lite grann om allmänbildning. Det vill säga att man kan en hel del om saker och ting. Man följer med. Jag har varit nämligen på en middag. Jag har nämligen varit på en middag. Där det inte gick så bra. Ni ska få se varför. Ja. Det kommer. Belgernas försvar på 1900-talet som Hutto kom till makten. Men det där har ju hänt så många gånger förut, det här med att man påtvingar ett land en demokratisk tradition. Hörrni, Afrika. Toto. Ja visst, det där är ju en postkolonial klassiker. Ett jättebra exempel är det spanska rovfisket av piggvar utanför Kanadas kust. Ja, men det, och som EU liksom inte... Fisk, det tycker jag inte om. Det är inte min grej. Man undrar lite, vad är nästa grej som vi ska bli tvungna att ställa upp på? Snälla du, vi har ju ett public service-ansvar här i landet. Vi måste kunna producera svenska program för svenska tittare. Ja, men folk vill ju ha de amerikanska serierna, de amerikanska filmerna, utländska grejer. Jag vet inte. Vad tycker du? Skål! Det är ett bra exempel. Det är en bra serie, producerad på 70-talet. Kostar i princip ingenting att köpa in. Folk gillar det, skitlar det, tittarsiffror. Långa tittar. Ja. Ja, men det står ju inskrivet i grundlagen, det har alltid gjort det. Den finns ju där för att förhindra att människor blir utsatta för övergrepp och för att kunna försvara sig. Ja, men vad då övergrepp? Folk blir utsatta för övergrepp hela tiden på grund av att det finns för mycket. Jag måste få tacka för en underbar middag. Håll till godo. Men kongressen har ju faktiskt antagit en ny lag som ska förhindra med de här med automatvapen på gatorna. Ja, men den är ju helt tandlös. Mm. Ni såg där, jag har varit på middag hos ett par skarpa killar. Och sen så hängde inte jag med riktigt. Men jag upplever dig som väldigt skarp själv. Ja, men här är jag ju påläst. Men jag är inte särskilt allmänbildad. Nej, men även privat så tycker jag nog att du kan skryta med det. Känner ni igen er, Eva? Ja, sån där middag har väl kanske inte riktigt varit på. Men ibland, självklart att man inte riktigt hänger med i samtalsämnen. Men inte riktigt så där absurd, tror jag. Är det viktigt att vara allmänbildad, Johan? Ja, det är väl viktigt. Men det är ju så jävla svårt och fan... Jag hoppade ju av skolan väldigt tidigt. Mm. Så att, men det tycker inte jag riktigt står ihop. Jävla show. Nej, det gör inte det. Sådär. Så jag tycker allmänbildning verkligen är intressemässigt. Alltså, är man intresserad så läser man mycket böcker och man läser mycket tidningar, dagstidningar. Och då föds naturligtvis allmän... Men finns det något knep? Ja, precis. Jag har intresset. Alltså. Just det, att läsa, det men läsa. Kan man ju tipsa. Ja, men man kan ha en rutin. Man börjar varje morgon med att i alla fall läsa första sidan på tidningen. Ja, eller titta på frukost-tv, på nyheterna. Titta på nyheterna. Ja, nyheterna är bra, faktiskt. Har ni inga kom ihåg det? Dagens Eko 4:45? Alltid. Nej. Mm. Jag tittar på frukostnyheterna och sen kollar jag läser jag tidningen. Mm. Men jag tycker just när man hamnar på sådana middagar och hamnar i din situation, så när folk, då kan jag ofta känna, när man känner sig så här mindervärdig, då snappar jag ofta upp det de pratar om. Och då blir deras ord rätt. Det blir liksom fakta det de säger om att... Och så använder du det nästan. Ja, det gör bara, yes, nu kör vi. Den unga generationens villkor och åsikt. Men det är ju viktigt, det har vi kommit överens om att vara. Så då gäller det att hitta på knep. Jag känner att jag är rätt dålig. Jag tycker det är fantastiskt med den här Jeopardy, sån här frågesport, när det är frågor om vad som helst, inte ett specialämne, och de kan allting. Vissa människor kan verkligen allting. Fast det är... Vadå? Ja, det beror på vad man lägger ribb, alltså just Jeopardy är väl rätt så anpassad sådär. Jo, men det är ändå frågor som man, från A till Ö ibland, och så är det någon som sitter och kan allting hela tiden. Vem av er är mest allmänbildad? Tror ni? Jag har ingen aning. Vi ska prova. Kanske ska kan det för Sofia för att hon har levt längre. Ja, det har men jag faktiskt. Jag tror att det är nu kommer jag. Gammal häxa. Det är så här att vi har skaffat en VHS-kassett ifrån, man kan säga att det är från högskoleprovet eller något sånt. Det är en magister. Låt oss kalla honom för Arvid.
som kommer ställa frågor. Och efter frågan så ska ni svara på den frågan. Och så ska vi se vem som klarar flest rätt. Det är lite allmänbildningsfrågor. Har ni begripit? Fy fan, säger jag. Nej, vad tyst. Oj. Första statsminister. Vad heter Sveriges första? Vad heter Sveriges första statsminister? Var det Branting? Branting säger du, vad säger du? Var det det? Nej. Pass och pass där. Vi ska se, han svarar här direkt. Svar Louis de Geer. Noll. Hur förhåller sig varm luft till kall luft? Den stiger. Vad säger Eva? Den stiger. Alla säger den stiger. Vi kollar vad Arvid säger. Svar. Den stiger. Bra. 1975 besökte Olof Palme ett land som den första västerländska regeringschefen någonsin. Vilket land var det? Kina. Ingen aning. Det lät ju himla bra, så jag säger nog Kina också. Två Kina. Jag säger ingenting. Jag har ingen aning. Kom igen då. Svar Kuba. Ja. Vem skrev boken Ulysses? Homeros. Homeros? Nej, Ulysses. James Joyce. Jag vet inte. James Joyce? Ja. Låter rätt bra. Var det inte det? Men, Odysseen. Ja, Odysseen. Alltså, han skrev ju om moderna version. Hette den det, Ulysses? Ja, kör hårt. Tror jag. Ja, men hur står det här? Ni har varsitt poäng allihopa. Och så har ni fått noll på resten. Jag undrar om jag har nått överhuvudtaget. Svar. James Joyce. Va? Det var snyggt. Vem efterträdde Richard Nixon som president efter Watergate? Någon? Var det... Johan. Men Ford som var... Gerald Ford, någon annan? Var inte det? Kolla. Svar Gerald Ford. Va? Fan alltså. Det är duktigt. Ja. Det var väldigt duktigt. Är det över? Johan Winneberg, den klart mest allmänbildade. Ja, verkligen grattis. Tack. Hoppa av skolan och allt, hellre om man trägger sig om gymnasiet. Det är det. Man lär sig inget vettigt på gymnasiet, så det är det. Nej, men vi kom ju överens om att det var man skulle följa med i media. Mm. Grattis Johan, vi rullar på här. Varför, försäkta mig, men jag har sett programmet ibland och då får alla som vinner någonting trevligt. Jag undrar lite. Det här kanske? Alla som är med i programmet. Och jag tänkte att vi börjar med att... När har man solglasögon för det första? Finns det lägen där man inte? Jag får man ha solglasögon inomhus? Nej, liksom? Nej, det har ju jag inte. Skitmässigt. Det går inte. Du får sluta. Nej, jag jo. Tycker det är stencool. Nej. Jag älskar solglasögon. Nej. Till Sofia hade jag tänkt med de här. Nej. Jo, de fick men jag. Men jag vill inte. Du får prova i alla fall så får vi se hur det fungerar. Man får inte ha det på, man får inte ha det man inne på fest och så. Man får inte ha det. Nej, det tycker jag. Det är väl jävligt mässigt. Får man ha solglasögon inomhus om man... Får man ha solglasögon inomhus om man har blåtira eller ögonexem? Ja, jag känner en tjej som fick ett getingbett dagen innan vi skulle börja gymnasiet. Ögat var så här stort. Hon hade briller och blev hatad hela för att hon såg så. De tänkte matcha håret lite. Va? De där är ju bra. Snälla Christian, får jag byta? Kan du ta och lugna ner lite så delar jag ut de här. Här. På Johan. Är det här ditt förslag? Ja, det här är mitt förslag. Pilotbrillan. Och de är storlek... Ja, de är storlek mygga. De är kanske lite roligare ut på dig. Hur många par solglasögon? Ja, de är lite stora. Du ser... Ja, det är en speciell stil på människor som har sådana där... Eller, du är inte en man skulle inte köpa en bil. Men ni ser ju vilka som... Hur många par har ni hemma, Sofia? Gud, säkert 100. Du har så pass mycket. Oj, är det inte så att man tappar dem väldigt ofta? Och att det är oproportionellt dyrt? Men jag köper dem i second hand-affär och sånt där. Ja. Det är så. Jag sitter alltid sönder mina solglasögon. Vi kan säga att de här dieselglasögonen som har kommit, de kostar upp på 1000 kronor. Vem vill prova dem? Titta. Jag lämnar tillbaka de här. Det här är Triple X. Vem vill prova ett par Ray-Ban? Tar jag aldrig av. Ja, men jag kan väl testa. Vill du prova de här glittriga? Jag är väl lite... Jag har en fråga om vad som gäller vård och Änglar sådant. Änglagård 2, eller? Ja, lite grann. Lite vård av solglasögon. Hur förvarar man ett par solglasögon på rätt sätt? Jag försökte just säga det, att jag sitter ofta sönder mina solglasögon för att jag har dem på konstiga ställen i bakfickan och så. Okay. Man kan lägga min tubsocka som man gjorde när man gick på högstadiet. En tubsocka, om håller sig rätt schysst. Är det sant? Har du det? Testa. När lag de den? Men det är inte var rätt länge sedan. Vi måste hitta ett bra dit. Ska vi? De där tycker jag du ska ha, Christian. Du ska testa. Nej, inte sådana. Men prova dem kanske. Ska jag prova dem här? Alltså. Jag tar aldrig av med dem här. Jag kommer gå och lägga med dem här ikväll kan jag säga. Kan du glömma för jag ska ha dem? Titta.
Har ni någonsin använt er upptricket? Hallå, Eva. Har ni använt er upptricket någon gång att ni har på er solglasögon där man inte ser igenom ögat? Och så kan man titta rakt fram och samtidigt kan man spana in på någon som ligger och solar. Eller... Jag har gjort massor med gånger. Låtsats. Det är därför det är så bra att ha det inomhus också. Det är men dina ögon syns just nu. Ja. Ja, men jag pratar inte om dessa. Låtsas ligga och sova så här, tunnelbanan. Ja. Men man kan varför inte ha solglasögon. Jag kommer av mig någonstans. Och ligga och spana på någon. När har du solglasögon? När det är sol. Och du är utomhus och det är sommar och kortbyxor. Ja. Bara kortbyxor och solglasögon. Även på vintern gärna när det är sol. För att då står den ofta så lågt också. Att den är väldigt irriterande. De här tycker jag. Ja. Spegelglasögon. Vad säger ni om det? Hade jag när var liten. Är det fegt? Nej, stora, runda med spegelglas är coola. Jag äger inga nu kan jag säga. Vi ska göra så här. Vi låter er få något, ett par var här. Tar du dem? Ja, eftersom hon tog dem där och jag vill inte göra henne ledsen. Vad är det XXX du har? Jag vet inte, det är väl något billigt för en tia. Nej, XXX. Och du har diesel. Mm-hmm. Och du har tagit Ray-Ban. Gick det bra det där? Om du har tagit dem där. Va? Ska jag ha något spel? Ja, de där små XXX är inte dåliga. Får jag prova dem? Stilmedveten. Christian, du måste ju prova ett par snälla. Ja. De där. För det där... Blir det här mina? Nej, de där i så fall. Nej, jag tycker de. Tycker du? De är lite tjejiga. De här är ju... Men de där är lite gubbiga. Vad säger ni om snodd på solglasögon? Nej, det går bort. Alltså, det om man inte åker skidor, förstås. Men det är tyvärr, det, är väldigt, det ser rätt dumt ut, men det är väldigt praktiskt. Speciellt om man har ute och seglar och åker båt och lutar sig fram och så ligger de där i vattnet. Okej, då är det snodd. Det blev så. Ja. Ni behåller dem. Jag får be er att inte ha solglasögonen på er. Får man ha dem i håret? Ja, det kan ni få ha i håret. Men inte på er under programmet. Sofia. För det ser det så oförskämt ut. Har du begripit vad jag sagt? Ja. Johan Widerberg, du som är ny här ska få en matematikfråga. Hur många grader är det i en halvcirkel? 180. Ja, det är rätt. Hur mycket är det i en trefjärdedels cirkel? Då är det, vad blir det då? 225. Nej. Nej. 250. Nej, mer. 275, så var det. 260. Hjälp honom, tjejer. Ja, jag har avsagt 245. Har jag sagt det? Du får fnula lite på det här under, under programmets gång. Vi ska titta på TV nu. Det är ju det som jag gillar bäst. Och jag kommer faktiskt nu att visa en programserie som kanske är en av mina absoluta favoriter. Tecknat för vuxna. Vi pratar om The Simpsons. Och det här är från veckans avsnitt. Går på ZTV för övrigt. Lunchtime. You're in big trouble, Burns. Homer Simpson's job requires college training in nuclear physics. Now you get your man up to speed, or we'll be forced to take legal action. Han har här alltså fått... de har fått reda på att han inte är utbildad. The painter's moved your desk, sir. Oh, yes. Så han söker till massa colleges och här kommer svaren. Don't! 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 Woohoo! Flyer for a hardware store. Dump! Well, Pop, what are you gonna do? Something I should have done a long time ago. You don't know, do you? No, ma'am. Woohoo! I'm a college man! Man, I don't need my high school diploma anymore. I am the smart. I am the smart. I am the smart. I am the smart. S-M-R-T. I mean, S-M-A-R-T. Ja, det är ju så skojigt. Åh, vad jag tycker om det. Brukar jag ni älskar titta på? Simpson. Du älskar också så Simpson. Bra. Ja, han var bra. Fruktansvärt. Du gillar det inte? Nej, no, jag kan inte. Jag har inte sett. Vi ska... Va? Du har aldrig sett det? Jo, jag har sett, men inte nu när jag blivit så här stor. Okay. Jag såg kanske för 4 år sedan. Men det gjorde jag också. Jag tycker fortfarande det är kul. Men vi har växt ifrån varandra, Christian, du och jag. Jag tycker det är helt fantastiskt. Visst är det? Simpson är jättekul. Det är det. Varför är det roligt? Just det där, att han är så cool och hans chef, hans fru och hans man, allting. Det är rätt bara. Mm, det är väldigt många karaktärer. Sen är det går rätt rappt. Ibland är man nöjd med sig själv för att man har sett någon humorgrej som swishade på väldigt fort i bakgrunden. Det går fortfarande. TV3 visar ett nya avsnitt varje dag. Det är så skönt att de körde ett tag med någon slags tråkig dubbad version som var vidrig. Slut med det. De drog öronen åt sig. Såg.
många år. Det funkar ju inte alls. Så kanske börja titta igen då, så jag blir lite allmänbildad på det området. Mm. Sen brukar de ha gäströster med också. Danny DeVito har varit med, George Harrison, jag tror att Michael Jackson har varit med. Det visste inte jag. Skriver de det då, eller? Ska man bara höra? Det är väl kul. Smart komedi, samhällskritik. Vi ska ta och titta på en annan sån här tecknat för vuxna som heter Beavis and Butthead. Det har ni säkert sett också. Är det för vuxna? Jag gillar inte det här. Anthropology. Okay. Mr. Alder is working on a very important project he'd like to share with us. Thank you, Mr. Van Driesen. Now, I'm sure you cats are all familiar with documentary filmmaking, the fine art of capturing real life on film. That's what I do for a living. Cool. But this film is not about achievement-oriented, academically successful young people like yourselves. Frankly, it's about so-called problem teens. Losers, dead-end kids, dirtbag, call them what you will. So what I want to know is, does anyone here know any kids like that? Beavis about to leka istället. Hey, Beaver. Check this out. Great. Now will you just do something? Nu ska vi göra film av det. It's flat. Vad säger ni om det här? Jag tycker inte det är så kul. Nej, jag måste säga att jag inte heller riktigt har begripit. Det är väldigt... Wow! Du tycker om det? Nej, jag har inte sett det här. Jag har bara sett lite grann på det. Ja. Jag tycker att det är jättefattande alls. Det bygger på... Det är också dumma människor egentligen, som är Simpsons. Men det bygger mycket på att de bara sitter och säger... Också? Petar in näsan. Nej, jag syftar på Simpsons. Homer. Det är så enkla knep. Petar in näsan. Men de har jättemånga fans. Det har man ju gjort. Det har du gjort? Det här med tröjan. Okej. Många fans. Jag hörde ett fan som hade... Nej, jag säger just det. Ja, men, de hade slängt ett bowlingklot i tvn, Beavis och Butthead. Så var det en kille som hade gjort samma sak. Han hade sett på Beavis och Butthead. Slängt ett bowlingklot från en bro. Det är faktiskt, de visar en varningstext innan. Ja, där det står så här, don't try this at home. Studsat in i en bil och dödat en 3 månaders baby. Jag tänkte, vi skulle gå tillbaka till den här Homer. Han har ett sånt här dong-ljud som han gör. Jag tänkte att du skulle öva på att göra det allihopa. Jag ska spola tillbaka till den lilla sekvensen bara där han säger det. Han ser lite lik Olle, han som kom in. Olle Ljungsen, han som vi saknar idag. Men vi har en trevlig ersättare. Ja, här ska vi se, här kommer han in här. Lyssna nu och lär, för ni ska visa hur det här går till själva. Don't! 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 Woohoo! Flyer for a hardware store! Don't! Well, Pop, what are you gonna do? Okej. Okay. Eva börjar. Don't! Ett försök till. Jag tyckte det var rätt bra. Då. Bra. Sofia Eriksson. Då. Det ska vara snärtigare. Då. Nej, mera tryck i det. Men jag kanske vill göra så. Johan Widerberg, skådespelaren, ska visa. Då. Ja, ganska bra. Va? Då. Ja, en sista, du var sämst. Men var jag sämst? Ja, du var sämst. Då. Då. Nej, jag har det är för långt då. Ner men ni begriper då. Inte det. Då. Där. Mm. Där. Då. Hörrni, det räcker. Det räcker. Den här metallkassetten som har kommit in. Mm. Jag tror jag ska ta och förstöra den. Jag tycker den också. Hur då? Jag har lite utrustning här borta. Ni får ursäkta, jag håller på här. Nu ska ni få se. Så där. Det där kändes riktigt... Snacka om att bli sågad. Det kan vi kalla för vad vi vill. Programmet fortsätter nu med 3 saker. Tack. Idag har vi döpt det, om ni lyssnar noga, 3 produkter jag saknar. Johan Widerberg börjar. Take away mat.
har vi inte tillräckligt med i Sverige. Mm. Sen saknar jag videoinspelningsteknik som ser ut som perforerad film. Lite suddigt så. Ja, saknar kornet. Lite TV4-teknik kanske. Ja, fast den tekniken är ju inte riktigt bra. Okay, jag är ledsen Sofia. Och den tredje produkten som du saknar. Tredje produkten är en teleportör som gör att man enkelt och smartfritt teleporterar sig från en plats till någonstans väldigt långt bort. Som flugan? Flugan? Ja, faktiskt. Det var bra. Det där klarade du fint. Johan Widerberg, skådespelare. Ny här. Sofie Eriksson, tre produkter du saknar. Ja, vad arg du ser ut, Christian. Nej, jag försöker styra upp lite med fast hand. Ja. CD-fodral som inte går sönder borde ju vara otroligt lätt att åstadkomma, eller hur? Eller hur? Säg inte det. Bli. det skulle vara kul med om man kunde finnas så här små magneter som pep när man visslade. Det finns ju nyckel som man kunde fästa på saker som man lätt tappar bort. Bilnycklar, glasögon. Sin man. Just nu önskar jag att jag hade haft sånt på mitt American Express, för det är väldigt borta. Så jag går omkring och letar. Skulle man även kunna göra till en kul lek med sina barn och sin man och sin hund? Att jag visslar och de letar. Och den tredje produkten du saknar? Ja, Christian, det är snowboardlås. Att man skulle kunna låsa fast sin snowboard någonstans, för det är väldigt... På den unga generationens villkor. Så, det var mina tre. Tack för mig. Det var du. Mycket bra. Får vi höra fler? Ja, det får ni faktiskt. Ja, jag saknar listsugare, det vill säga lister, golvlister som suger skitbra. Det vill säga suger upp smuts. Så fort man tappar något sugs det in i ett centralsystem. Men det sorterar bort pengar och annat som man inte vill att det ska sugas upp. Det vill säga man behöver inte dammsuga. Vi förstår. Tack. Sak nummer två är mjöl och socker i tetrapack så man slipper hålla på att klägga och fastna. Det är smart. Mjöl. Och havre. Fy, så läskigt. Sak nummer tre är en allmän varnare som är så ungefär som en sån minikål som darrar om man håller på att göra en dålig affär eller någon ljuger eller något annat skumt och otrevligt. Det låter som man får vänta några år på. Nej, jag har lite grejer på gång. Mer säger jag inte. Men... Vad bra. Mm. Vet ni vad jag skulle... Det finns väl. Ja, men lite så här lätt i... Som en brustablett. Ja, men lite så här då. Och sen så blir man jätteärlig. Vad skulle du vilja veta då, undrar jag? Här ska ni få höra. Sailor. Vi ska gå vidare i knässet med dagens allvarliga ämnen. Förlåt mig. Dagens allvarliga ämnen då vi blir snäppet allvarligare. Vi ska prata om pengar. Och för att illustrera det så tänkte jag att vi skulle ta en titt på en kassett här först. Som illustrerar lite olika priser. Och är 29 år gammal och är sjuksköterska. Jag heter Jesper Kautot, är 25 år och jobbar som artdirektör. Man sliter och man får ändå någonting positivt tillbaka. Man får göra precis vad man tycker är kul helt enkelt. Min lön är ungefär 13 000. Jag tjänar 25 000. Det ser ni. Illustrera lite grann olika priser på varor och egentligen tjänster också kan man säga. En taxiresa kostar lika mycket som en trerättersmiddag för två personer om man lagar den hemma och väljer sina råvaror. Finns det något annat som är väldigt för billigt, om vi vänder så? För billigt? Det var en charterresa som kostar lika mycket som ett par jeans. Jo. Charter är rätt billigt. Det är väl svårt att säga att saker är för billiga. Det är väl snarare att man tycker att saker är för dyra. Ja, vad kan vara för billigt? Det är väl bara bra att saker är billiga. Jeansen är ju för dyra. Jag menar, 1200 kronor. Vilket skämt. Jag tycker det är billigt att ringa i telefon. 23 öre, det är ju oförskämt billigt. Jättebilligt. Jag tycker... Vatten.
Vatten är billigt. Vatten är billigt. Tändstickor blir jag lika fascinerad. Det är otroligt. Det är otroligt. En krona kostar så mycket ljus. Och även glödlampor tycker jag är väldigt. Och då går ju också 10 öre till solstickan också. Eller till det här värmprojektet. Mm. Mm. Men om vi pratar om det andra då. Lönerna. Här är alltså en sjuksköterska som sliter, dålig rygg, gör en insats för samhället, får 13 000. Mm. Och sen den här reklamaren som var mycket yngre och fick upp i sig vad han ville, resa över hela jorden, plåta vackra fotomodeller på Västindien och tjäna 25 000. Mm. Det är ju fel. Det är ju lite i den genren, både du och jag är Christian i alla fall, att man har ett sånt jobb som man liksom älskar eller tycker. Skulle du jobba gratis? Ja, det skulle jag. Om jag kunde överleva på det naturligtvis, får man hoppas på att. Vad tjänar du nu på? Ja, 20. Lite var nästan blev lite spänning i luften vad man känner. Men det man brukar inte säga vad man känner. Nej, man får inte säga det. Vad känner du Christian? Det får jag inte säga. Men du har valt skådespelarkarriären. Det kan ju sluta lite hur som helst. Du kan det kan sluta det är ju enorma skillnader. Just nu känner jag. Vilka känner mest då som skådespelare? De på fria teaterna antar jag. Ja, privatteaterna. Hörrni, de tjänar bra med flis. Jag har med mig bra med flis kan jag säga. Det är men Christian, pengar. Vad gulligt av dig. Inte skulle du. Hur mycket tror ni det är? Så här första gången. Jag tror att det är 40 000. Man blir lite, ja, det är 40 000 faktiskt. Ni blev lite glada på nätet. Det är lite roligt då. Tack så mycket. Vad schysst alltså. Först solbrillorna, sen det här. 40 000, är det mycket pengar? Nej. Det är för Sofia är det 2 månadslöner. Det måste ju vara mycket. Det kan man säga. För mig är det betydligt många mer månadslöner. Okej. Okay. Ja, jo. Vad skulle mycket ni göra för 40 000? Är det, om vi skulle ha ett specialknässet där vi måste sitta nakna allihopa, skulle ni vara med dem? För 40 000 kronor för ett program. Nu skulle jag göra gratis, Christian. Skulle du? Tjejen som. Nej, men ni får sitta och hålla. Skulle du vara med? Aldrig i mitt liv. Glöm det. Nu är det många där ute som blir besvikna. Mm. Många unga såsikter. Mycket har jag gjort för pengar, men inte fasen sitter jag i knässet. Men vad skulle du göra för 1 miljon då? Du tänker på saken. Jag ska om jag får sitta i ett lakan kanske. Så kanske vi kan genomföra det här projektet. Nej, jag du får ta med dig de här hem nu om du tar ut tröjan. Men, om det var så. Pundhuven. Får jag leva med resten av mitt liv. Bruden som tog av sig tröjan för 2 buntar. Glöm det. Fy fan. Det skulle jag lätt. Det skulle hon göra gratis. Men ni hajar ju skillnaden. Hur mycket skoj du kunde ha för den där. Ja. Men om vi talar om att bli riktigt rik då. Man vinner, vet ni vem var den största lotterivinsten någonsin? Var inte hon 9 miljoner på bingolotto? Det var väl inget stort. 5. Ja, hon var 5 skrubbe, men nu tar det hela världen. 130 miljoner. Nej, det är hund, mycket mer. Det är nog så här det är dollar. Ja, jag tror att det är ungefär 900 miljoner svenska kronor. Ja, just det. 900 miljoner svenska kronor. Det är liksom mer än Täby kommuns år som sagt. Vilket skämt. Det är mycket pengar. Då blir man inte lycklig. Skulle du sluta ditt jobb då om du vann så? Nej, jag skulle nog inte göra det. Jag leker ibland med tanken på det där och att det skulle vara väldigt skönt att bara gå och driva, men jag skulle inte klara av det. Men man skulle väl inte få ett annat sorts jobb då? Man skulle ha som jobb att göra av med de här pengarna kanske. Om man nu driver någon företag eller sysselsätter andra eller ska ge bort dem. Eller det kanske blir ett jobb i sig att göra av med. Ska jag berätta en kul sak? Ja, en kille som vann 3 miljoner på bingolotto. Jag tror att det var 3 miljoner. Det är jättemycket pengar. Han ägnade alla pengar på ett halvår tror jag till att åka iväg och göra en grodbok. Som var hans stora passion i livet. Att ut och fota grodor någonstans i världen. Och fick en grodbok som var så här stor. 3 miljoner var borta. Så satt han i tv och bara, hur känns det? Ja, kul det? Med grodboken. Mm. Jag läste om en. Förresten, spelar ni på sån här tips och sånt? Nej. Ingen? Jag gjort det någon gång. Så här, stående lottorad med mamma Tio varje vecka. Jag har vunnit 250 kronor totalt under alla år. Men någon dag kommer den. Ja. Vi har inte gjort någon grodbok. Jag läste om en miljonär. Jag tror det var i USA. Han var så här, riktigt mångmiljonär. Tjänade hur mycket pengar som helst. Eller ägde hur mycket pengar som helst. Behövde inte jobba. Hans stora passion var klassisk musik och hans dröm var att få dirigera något speciellt stycke som bara går att genomföra med symfoniorkester om man har en duktig dirigent. Så att han hyrde en symfoniorkester, en lärare som lärde honom att dirigera, bokade den här symfoniorkestern i en månad och sen repade in det här stycket, bjöd in sina vänner och spelade upp det. Otroligt livsbejakande. Hörrni, det här var, jag samlade in dem här igen. Varför det då? Ja, för att det var ingen som ville ställa upp och. Skulle du göra det på ja, men jag säger det, ge mig pengarna. Gör det nu. Hur ser det här ut? Gå in på restaurang Tranan i Stockholm. Royaltyutdelningen från Hassan-skivorna har precis kommit. Och kliva in. Lite musik på det. Har du räknat ut? Gud, så vulgärt. Va? Har du räknat ut? Det var Sailor.
Har du räknat ut vad det här tre fjärdedels... Nej, jag släppte det. 200, var vi någonstans? 260. 270. 260 hade jag betydat. Just det. Jag vänder mig med en... Hörrni, dämpa er lite grann nu. Jag har en sportfråga. Vem av er vill ha den? Jag. Du vill ha den? Nej. Okej. Okay. I tennis talar man om grusspecialister och grässpecialister. Kan du nämna en av varje? Jag kan nämna... sluta. Stefan Edberg och... Du behöver inte slå. Nej. Stefan Edberg och Agassi. Är vad? Vem är grus? Gräs och grus. Vem är vad? Grus, Edberg, gräs. Nej. Johan Widerberg kommer du berätta hur det ligger till. Det här var ju väldigt tråkigt. Stefan Edberg var grässpecialist. Vann Wimbledon ett par gånger. Faktiskt. Innan jag sa ju det. Hamnade på... Och en grus. Dekis. Mats Wilander är ju ett härligt exempel. Han var utpräglad. Vilket går snabbast, grus eller gräs, Sofia? Grus. Nej, det är gräs. Gräs. Ja, det här var 50%. Jag tycker om den här nya killen, Johan, som är här. Han är aktuell på Stadsteatern nu med Hallå. Kan inte du dra någon liten replik? Varför är du sarkastisk? Johan, dra en han liten inte replik. Sarkastisk. Jo, han ska nu dra en liten Hallå, replik bara från teatern. Kan du, en replik. Där du kommer in en replik. Hon var ju så söt. Säger du det på det sättet då? Nej. Säger du? Nej, det kan jag inte göra. Då får man betala biljett. Då får man betala biljett. Man får köpa biljett okay. I kassan på Stadsteatern. Ni är ju skådespelare, två av er. Alla tittar väldigt nu. Vi har två skådespelare här och man kan väl säga att Sofia också är lite av en klassens clown. Kan Eva, du som är utbildad, kan du gråta på kommando? Inte om du skulle säga här och nu, gråt. Det kan du inte? Nej. Om vi nyper dig. Ja, nej, det kan jag inte. Jag har många knep, men jag skulle inte kunna gråta någon sak. Gråt nu. Nämn ett knep. Nej, men att... Nu blir det så jävla seriöst. Men att, det är inga problem att gråta om man är i en situation där det är någonting hemskt som händer. Eller någonting på scenen? Det tycker inte jag är något problem alls. Har du något trick, Johan? Nej, jag har inte det. Kan du gråta på kommando? Nej, det kan jag inte. Utan det är sånt som kommer, som Eva säger, om situationen känns riktig. Och... Då får man vara helt glad. Här har jag ändå istället en bild som illustrerar ett gråtande barn. Det får symbolisera det här pratet som vi ska ha nu. Vi ska prata om att gråta. Det är rätt fint att erkänna att man gråter, eller hur? Att man kan, i alla fall bland killar, och säga att oh, men jag... Mm. Jag tycker det är väldigt få killar som gråter. Är det så? Vad är det som jag känner? Jag tänkte på filmer. Är det ju väldigt vanligt. Man kan sitta på biografen och börja gråta. Johan, nämn någon film som du har gråtit av. E.T. E.T. grät du? Mm. Floder. Ja. Mm. Vi tar några exempel snabbt. En film, jag gråter till allt. Okay. Bokstavligen, nyheterna. Du gör det, och Eva? Jag ska tänka. Vad är det? Nej, men jag har någonting konstigt. Ja. Aktiv ungdom. Ja. Finns det några speciella strängar de drar på? Om vi tittar på IT då, vad är det där de slår an så snyggt? Som ja, gör? Den lille fule som man tycker synd om, som drabbas av hemskheter och måste lämna. Det här är något goda hjärta. Så det är lite storyn, kan man säga. Mm. Ja, och hur han ser ut. Det är ju som Nelson. Ja. Det är ju faktiskt det är sant. Samma fenomen. Inte för att just knässepetationen grät när Nelson åkte i himmelen. Hur är det med... Men jag tycker ofta när jag gråter så är det när det händer lyckliga saker. Det är återföreningar eller du vet. Jag gråter direkt, bara de närmar sig varandra. Är det så att du känner igen dig själv i det? Eller? Ja, mycket. Jag tycker att det är värst när folk förlorar varandra. Eller när man förlorar sitt barn eller sin... Det tycker jag. Alltså då... Killar kanske gråter mindre än tjejer, sådär normalt. Men sen så kan de sitta och böla till Aktuellt. Ja, det är en speciell typ av känsla. Nej, men jag tycker tjejer använder det lite som vapen. Tycker jag, gråt. Eftersom de har det lättare att ta sig till. Så jag kan använda gråt som vapen. Fast det var väl en... Jaså? Absolut. Kul. Det gjorde jag när jag var liten. På vilket sätt använder du som en vapen? Nej, jag vet att det är, eftersom tårar är rätt starka liksom, så om jag känner att jag är riktigt mycket underläge så kan jag ta till en liten... Löneförhandlingar och sånt. Ja. Oh. Den här tjejen, jag gillar henne. Nej, men vad du menar att inte du gör det? Jo, men jag sa att jag skulle komma till det. Det var ju därför jag gillar det. Jag gjorde det när jag var liten väldigt mycket, för att det var enda sättet man kunde få uppmärksamhet. Och speciellt på dagis. Mina föräldrar förstod att det var krokodiltårar, men på dagis så funkar det. Man bara bröt ihop totalt och fick sin vilja igenom. Men det är ju på barn. Ja, men jag är fortfarande ett barn, så stor är jag inte. Du är besviken. Nej, men jag kan förstå, jag kan acceptera det om det är sådär inför en auktoritet.
som i en löneförhandling. Nej, men då är det klart att jag inte gråter på en löneförhandling. Nej, men det är som i en löneförhandling. Nej, men då är det klart att jag inte gråter på en löneförhandling. Nej, men det jag reagerar mot är att använda det som ett vapen i en relation. Mm. Det tycker jag är lite lugnt. Kan man dela in gråtandet i två kategorier, eller två stadier? Först själva tåren börjar rinna och andra hulkan. Ja, jäklar, hulkan. Men de säger ju att gråt är självömkan. Att man, och det måste ju vara att man antagligen lever sig in direkt i den situationen. Tänk om det var mitt barn som dog. Tänk om det var min grodbarn. Ja. Som gick till mina spilor. 3 miljoner. Mm. Så att då tycker man ju, för att mår man riktigt dåligt rent allmänt så gråter man sällan inte. Men blir det sådär konkret att det är mig det är synd om på något sätt. Vad, då gråter man tårar. Vad kommer de här tårarna när man blir rörd? Tack. Tack Lasse. Alltså de, vad kommer, vad är de? Kommer från en annan del av hjärnan. Ja, det finns ju Tack Lasse-kanalen. Det finns ju 4 olika tårkanaler antagligen. Jag gråter ju fortfarande alltså när de kör såna här hopklipp av Sveriges match mot Rumänien från fotbolls-VM. Sportkanalen. Men det är killar, det kan jag också. Vi har berört lite grann nu det här med gråtandet. Han får stå kvar en liten sväng. Vi har nämligen kommit fram till den punkten av programmet då ni ska redovisa er uppgift för mig. Förra veckan så fick... Ja, Johan var ju inte med. Nej. Utan det är Olle som har fått det här. Men ni andra två, ni skulle filma in genom ett fönster. Ja, jag vet. Eva och jag pratade igenom det här utanför eftersom Olle inte är med. Och vi ringde till Olle. Så sa vi, är det okej om vi väntar med tills Olle kommer? Så kan vi visa dem tillsammans. För de har lite med varandra att göra, kan jag säga. Aha. Olle grät nästan när han fick höra att vi kanske ville visa det utom honom. Så att vi kände att... Ni har inte gjort det här? Jag har gjort det. Jag har också gjort det. Men utan Olle går det inte. Vi ska visar Johan i all ära. Ska jag börja gråta? Ja. Vi tar när Olle kommer. Vad ska vi göra då? Eva sa att hon kanske kunde vi berätta lite om honom. Pundhund. Gjorde på skolan. Ni får en straffuppgift helt enkelt. Mm. Som vi måste lösa nu på en gång. Mm. Det här var en bra idé. Vi ska hitta på en Knesset-slogan. I stil med i Knesset kan ingen höra dig skrika. Eller Knesset laddad med jordnötter. Ni... Det är för mycket mer hos Knesset, yeah. Mm. Ja, bra. Ja, var det en sån här reklamfilms... Hur råkar jag hamna in på det här? Kom till Knesset, vi gör med... Du fick en liten tysk brytning där. Ja. Mitt liv som Knesset. Titta på Knesset och glöm bort presset. Det var nog det sämre. Jag är S1 i Knesset. Det är den. Det jag vill gärna ha den i band. Ja, ska det vara rent, ska det vara Knesset. Ja, det är fint. Mm. Mycket bra. Jag tänkte att vi kunde ge den uppgiften. Knesset laddad med jordnötter. Det är för mycket mer hos Knesset, yeah. Ja, en. Var det en sån här reklamfilms... Hur råkar jag hamna in på det här? Kom till Knesset, vi gör med... Du fick en liten tysk brytning där. Ja. Mitt liv som Knesset. Titta på Knesset och glöm bort presset. Det var nog det sämre. Jag är S1 i Knesset. Det är den. Det jag vill gärna ha den i band. Ja, ska det vara rent, ska det vara Knesset. Ja, det är fint. Mm. Mycket bra. Jag tänkte att vi kunde ge den uppgiften. Svenskodlad. Hör ni nu. Svenskodlad. Kära tittare, har ni en bra slogan till Knesset? Skicka in den så kanske vi gör en... vad heter det man har på sig kort ärmat? En t-shirt. Och kan låt mig illustrera. Du har en Sophie Propp t-shirt på dig. Ni ska få en annan uppgift då. Eller nu ska ni verkligen filma in det här till nästa vecka. Ja, men okay. Jag är klart. Det... Du är klar. Mm. Och du ska ordna det. Och så meddelar vi Olle. Han är säkert klar också. Knesset är slut för idag. Jag tackar särskilt Johan Widerberg som har varit här. Och ställt upp. Du är varmt välkommen tillbaka. Lycka till nu med den här polisen. Ute. Jag får inte svara på det. Du får inte svara på det. Också tack till Sofia och Eva. Välkomna tillbaka. Vi har pratat om allmänbildning. Johan Widerberg är en klart mest allmänbildad här bland oss. Vi pratade om Simpsons som vi överöste med beröm. Och tryckte ner Beavis and Butthead i tv-fåtöljerna. Och sen hade vi också ett litet test där en av oss var sämst. Kan vi få ett litet exempel innan vi går ur här på ett doing? Då! Tack ska ni ha. Slutligen pratar vi lite grann om pengar också, om vad man kan tänka sig att betala för olika produkter. Och Sofie Eriksson har lovat att göra lite grejer för 40 000 kronor. Det är slut för idag. Glöm inte att för bara 100 år sedan så var medellivslängden i Sverige 35 år. Det är sant, det är jättelite. Mm.
Det här var ju skojigt här. Ja, det var skojigt. Ja. Knäppet. Knässet presenterades av Cheese Doodles från OLV. Zeta TV presents TV for Alle Festival. The whole week 1996, every night at 19 sharp, 2 episodes, right in your face. Follow Disco Jack from Cairo to Miami Beach, the Tabak Man, the Santa Claus, Dragan, Milus, Will Smith, everybody. What do they have together? You can watch it, you can dig it, you can see it, you can have it if you watch Zeta TV every night on the week 196. Zeta TV's Vir Alle Festival. CD-klubb presenterar Michael Boltons Greatest Hits. Med hela 17 av hans bästa låtar. Fem av låtarna är helt nya, som till exempel radiofavoriten Can I Touch You There? Boltons Greatest blir dina för endast 1 krona när du blir medlem i CD-klubb. Ring oss nu så får du det smarta CD-stället The Wall utan extra kostnad. Titta på text-tv sidan 880 för mer information om CD-klubb. Ring 0585 520 30 nu och beställ Michael Bolton. Stop. Oh baby, this is the rhythm of the night.
CD Rhythm of the Night, späckad med hits. Knesset presenteras av Cheese Doodles från OLV. Och Postnet.